Så er det Sværskov den her gang. Forsvarer sig godt på de høje indlæg. Børsbæk satser, glimrende lader Sander Svendsen. Så er det... Djibali. Sander Svendsen. Opondo tager den med. Opondo for kuglen! Jørgen sparker over i modsatte side til OB, så er det Baskin Kadri, der tager dem i stedet for Dachmann, som så er en af dem, der bakker af. Kadri ind omkring Tverskov, og der er 2-0 til OB! Til sig spiller lidt, og her får Kadri den med. Baskin Kadri vælger aflevering til Svendsen, godt taget med! Og en god afslutning, lige så god redning. Angrebet lever endnu for OB. Svendsen beder om den, kan komme til en mere måske. Sander Svendsen, og så er den der! Sæsonen endte jo 2-1 til OB, så det vil sige, de vandt jo begge kampe. Efter det nok de har været bagud. Her er en afslutning fra Kadri, og så skal den være der, det er den også trykker. Til Svendsen er gået i venstre igen. Prøv at lægge mærke til det her. Kommer så Madu i overlap. Madu med indlægget. Lansing, de går i vejen for hinanden, og der kommer Svendsen. Kan det blive til en afslutning? Sander Svendsen vender rundt og på Sander Svendsen, så kommer Oliver Lund. Han har spillet rigtig stærk, Rammes. Sander Svendsen får afsluttet, ja ja! Og den er altså budt efter lange hjørne, men han har også godt styr på den. Der... Ja. Altså 0-0. OB'erne på hjemmebane mod Randers, så det er altså Randers, der... Og lysbold til Baskin Kadri. Han har Sander Svendsen inden foran. Kadri, der går! Og Sander Svendsen, 20'er, men han scorer iskoldt til 1-0. OB frem til, der går 4 minutter. Der bliver brug for den. Skal i hvert fald til at finde på noget, Randers. Igen ved at komme i problemer med deres anden bølgen. Og det kan jo også virke. Ja, nu er problemet bare, at Sander Svendsen er ham, der skal slå indlægget. Og han bør være inde i centralt. Det er udmærket, ja, Sander Svendsen, ja, men, og så mangler der folk derinde. Flot præstation, som Esbjerg leverede med bronzemedaljerne. Esbjerg. Indlægget stoppes. Så har der noget at arbejde med for Johnson Laursen. Der kommer Sander Svendsen! En kanonkugle af et skud! Det siger omkring Tipling, der har måttet vige pladsen til fordel for Jesper Lindstrøm. Som vi ser her. Ej, det var Lasse Wien. Aggressivt arbejder Hedlund. Sander Svendsen, hurtige fødder, ser vi. Han er udstyret med nordmanden. Kommer ind af Oliver Lund, Sander Svendsen. Kommer meget elegant rundt om Gertsen, og så åbner der så muligheder igen. Sander Svendsen. Kadri, hårdt på tværs, og Sander Svendsen scorer 4 minutter ind i sin debut for OB. Det kan være en ny norsk. Kadri kalder på den, nordmanden spiller den tilbage i banen. Nu er der virkelig luft under OB-angrebet. Oha, det er skidt. Og ind mod Sander Svendsen, der bliver dobbelt målscore i sin debut. Det er en katastrofal foræring af Lyngby-målmanden, men det er de helt brede smil. Ser hva som skjer, og kommer fint ut, og sørger for at det ikke blir noe skummelt. Så kommer Odd Rud, har med seg masse mann innenfor målet. Så er det scoring på Odd, og lyckert detta av Odd Svensson mot Børven. Stormer fremme Rashani igjen. Da holder ikke Lillestrøm følge. Rashani. Hoppse Salkvist. Hoff. Kommer Rud også. Og så kommer Svensson. Og så kommer 3-0 for Odd. Och där är det kämpa. Väntar på signalen från domaren Melin. Kommer här. Lyftningen hårt slagen och det är farligt. Det är väldigt nära spelarna. Ja, det är klart, det är ju en enorm inspiration för dem att få möta Hammarby här. I cupmöte på Olympia. Här kommer Rodic. Rodic
Incidenten i Gävle. Här är Borges. Borges med Nixon. Paulsen vidare mot Svendsen i ribban. Och så nickförsök på returen. Och här är Junior med... Marco Johansson. Får briljera igen. Och så här på slutet i spelet. Passningen går mycket riktigt mot den bortre sidan till Svendsen. Osmart passning till Soläng. Så förlänger in. Och så blir det lite oroligt. Jeremejeff. Innocent. Blir av med bollen. Här är Djurgic. Fin liten bollen går ändå fram till Tankovic. Öppet för Svensson som sticker. Där borta är Dibba alldeles fri. Svensson kan spela mot Dibba. Dibba kan avsluta. Och vilken räddning upp. Bra. Håll fram mot Sander Svensson som går in i straffområdet. Sander Svensson tar sig runt och spelar snett bakåt och över från Paulsen. Och förväntningarna och förhoppningarna är förstås stora på att laget ska klättra och åtskilja snäpp i den där tabellen när vi summerar Allsvenskan 2018. Där kommer Assad. Bra passning in mot Assad som lyfter in den och det är farligt. Och Sander Svensson gör mål. Och trycker dit 1-0. Bra fart på Padiba som alltid. Har han med sig någon spelare där inne, Padiba. Snett inåt bakåt och Svensson skjuter. Och vilken räddning av Malcolm Nilsson. Tillslag på boll från Baxioglu. Här då Tankovic. Smarason. Trångt där igen. Så kommer inlägget in mot Svensson. Som utjämnar till 1-1. Det är helt klart så att det är där som Hammarby måste hitta en press. Här då, Svensson. Har med sig Hamad där inne. Tankovic är fri. Svensson avslutar själv och gör 2-1 för Hammarby. Lag i sista omgång. Östersund. Yes. Kommer Svensson. Ja, det är bra gjort. Han spelar in till den alldeles fri. Sevarsson, inlägget här och Sander Svensson gör 2-0. Sex minuter kvar nu bara. Samtidigt som Sander Svensson skjuter i mål. Då är det 3-3. Klart en trepoängare här skulle ju ta Kalmar ett stort kliv mot allsvensk kontrakt. Melker Hallberg försöker komma med Hammarby vända spel här. Sander Svensson har med sig Padiba. Ja, bra gjort av Svensson som öppnar upp Kalmar försvaret. Söker Padiba. Svensson utmanar Rex. Får in bollen också. Och sen missar två. Sävarsson kommer runt. Sävarsson med ett passning till Sander Svensson. Och på returen går bollen i mål. Hammarby har vänt. Och Sander